Ja, är du hemskt ledsen? Du husar hemma. Ja. Prata lite. Ja. Är du glad? Är du glad att husse är hemma? Har du saknat husse? Har du det? Va? Ja, du saknat husse. Jag blir så glad så jag dör. Sjung en sång, Zelda. Ja, sjung en sång. Ja. Knastig hund, knastig hund.